er och välkomna till en ny video. Idag så tänkte jag göra en lite större collective second hand haul. Jag älskar ju att handla second hand. Och under den senaste tiden har jag fyndat riktigt nice grejer. Det var en notis. Jag har fyndat riktigt nice grejer som jag självklart vill visa upp för er. Så jag tänkte helt enkelt att vi kör en second hand haul. Så jag tycker vi tar och sätter igång. Vi kan ju börja med det som jag har framför mig här. Något som jag verkligen har velat ha länge, det är ett par svarta boots med klackar. För att jag har inga, jag har ett par mörkbruna. Men jag har inga vanliga svarta liksom. Så jag fyndade mig ett par. Och det är dessa. Kolla så snygga. Alltså jag är verkligen så nöjd med dem här. Alltså kolla vad snygga. Så satt jättebra. Alltså på Sellpy kan man verkligen fynda så bra billiga skor. Alltså de här skorna har typ kostat runt typ 30 spänn styck. Så att det är verkligen helt otroligt bra. Sen så hittade jag de här bootsen som jag också tyckte var så fina. Och det är de här som har en liten klack. Och de har så här lite lurvigt. Och jag tyckte att de här skrek lite som Y2K. Alltså typ 2008 typ. Alltså visst hade man typ sånt här då. Så att jag tror verkligen på de här. Alltså tänk till en kjol. Och sen så har jag en jättegullig så här stickad västaktig. Som jag tror kommer passa så bra till den här. Eller till de här. Så att de här, supernöjd. Och sen så har jag hittat de här klackarna. Jättesöta. De ser ut så här och så har de lite glitter så. Så fint. Tänk så har man en glittrig topp till. Alltså, ja. Älskar. Ett riktigt fynd. De kostar också typ så här 30 kronor. Alltså det är så här helt otroligt bra. Sen så har vi ju massa kläder och sånt. Och det här har jag hittat. Måste jag tänka. Ja, det har jag hittat i butik på second hand. Lite runt omkring Karlskrona. Så först ut har vi den här som jag har tänkt till stallet. Det är en sån här stickad tröja med en sån här inbyggd krage. Jättesnyggt. Och kommer passa så bra till typ ett grönt schabrak. Jättesnygg. Och den här hittade jag för 30 kronor. Så bra. Också till stallet tänkte jag. Så hittade jag den här Svea-tröjan. Och den här hittade jag för 40 kronor. Och nu när jag tänker efter faktiskt så var det på, för det var på Röda Korset att de hade 50% på alla kläder. Så att den här som kostade 30 kostade 15 kronor. Den här kostade ju 40 så att den kostade 20 kronor. Så bra. Och den här hittade jag också där. Och det är en stickad cardigan i svart och vit. Superfin. Och så är det en dragkedja. Och den här kostade 30 så jag fick den för 15 kronor också. Alltså hur bra. Sen så har vi ett sånt här linne i skrikrosa. Med lite spetskant här. Superfint. Detta hittade jag på Pingstkyrkan. 29 kronor. Jag hittade ett till linne. Alltså den här rundan på Pingstkyrkan, den gjorde jag nu häromdagen. Alltså jag hittade så mycket grejer, det var helt sjukt. Jag hittade även två stycken tavlor som jag kan visa sen. För att jag har tänkt att göra lite så här vintage tavelvägg faktiskt. Så att de är jag astaggad på. Ja, i alla fall. Här har vi ett svart sånt här spetslinne. Detta är också lite så Y2K med så här spetslinne liksom. Svart kostade, sa jag det, 30 kronor. 39 kronor kostade det. Ett svart. Och jag har ett ljusrosa sånt här liknande linne hemma sen innan. Next up så har vi en cardigan. Som ser ut så här, det är en svart. Och jag gillade verkligen brodyren som är här. Så fin. Lite så här pärlor på. Och den här fick jag för 39 kronor. Här har vi den här västen som jag pratade om som jag tänkte till de lite fluffiga skorna. Så man tänker typ att man har någon sån här långärmad tröja på sig. Den här, som, alltså den är lite svår att visa, men den har sån här liten krage runt och så är det så här liksom en väst.
Så söt. Den fick jag för 49 kronor. Alltså så mycket bra priser. Den här klänningen, I died. Alltså jag gjorde verkligen det. Det är en röd klänning. Alltså ser ni på den här skurningen? Alltså how beautiful. Och så går den så här. Och den här var originellt från Pretty Little Thing. Alltså så fin, typ Alla hjärtans dag, hallå. Hallå. Och alltså den här fick jag för 69 kronor. Alltså 69 kronor för den här fina. Alltså det här linnet kommer vara så snyggt till, se vart de är. Alltså de här klackarna, för att ni kommer ihåg, de har ju lite så paljetteraktigt på sig. Då hittade jag den här, eller det här linnet. Alltså ser ni på det här? Det här är också så tidigt 2000 tycker jag. Så fint med lite den här overlayen med det där nere. Och sen så är det paljetterna. Alltså how cute. Jag dör. Den här, den har som är prislappen på. Från H&M kostade 249 kronor. Alltså på H&M. Jag fick den för 49 kronor. Never been used. Mm-hmm. Det är så kul liksom hur man kan finna så mycket bra liksom. Sen jag älskar boleros. Jag tycker att det är så fint över typ en topp, ett linne liksom. Och då hittade jag den här som är så fin. Den är stickad, typ lite lila, puderrosa. Den har lite så shiny tråd i sig. Så fin. Fick den för 39 kronor. Sen har vi den här klänningen. Som man kan ha på lite så här finare tillfälle med en bolero typ. Den är också lite så tidigt 2000 tycker jag. Alltså... så fin med lite grått. Jag har ett par grå silviga klackar. Så det hade varit jättefint till den här. Jag ska se vad jag fick den för. 69 kronor. Och den är från Vila. Originellt. Från Vila från början. Ja. Sen så hittade jag den här. Som är en stickad topp typ. Som ser ut så här. Alltså så fin. Älskar. Med fickor. Och den fick jag för 59. Den här klänningen. Alltså det här är helt otroligt att jag hittade det här. Eller det var min kompis som hittade den till mig. Och den här klänningen ville jag ha när den släpptes. Jag minns inte, det var några år sedan. 2 år sedan, 3 kanske. Och det är från Nike. Och den här ny kostar typ såhär 500-600. Och jag köpte den aldrig för att jag kände bara nej, jag kan inte lägga det på den här klänningen. Och nu hittade jag den på second hand för, ja nu är prislappen borta. Jo, för att det var ingen prislapp, så var det. Jag fick den för typ 30 kronor. Och det är den här pastell. Eller ja, jag vet inte vad det är pastell. Men alltså färgglada klänningen. Alltså jag smäller av och det är då från Nike. Alltså 30 spänn för den här när den kostar typ så här 600 nu. Alltså det var ett bra kap. Så att säga. Sen så hittade jag den här. Som jag tänkte så här till sommaren. Över en kjol, över en klänning. Jag tyckte den var supersöt. Lite så vintage. Tröjan. Kolla Sofia. Lite oversized. Och den fick jag för 39 kronor. Alltså så fin. Love it. Love it. Den känns typ så här lite 90s. Och sen hittade jag den här tröjan. Eller toppen liksom. Så lite cool och med lite olika färger och mönster. Lite så grungy. Ja. Kostade 39 kronor. Supercool. Supercool. Och sen så hittade jag den här. Från Stronger. Sporttoppen. Till min kompis. Hon ska prova den och se om den passar. Den kostade 39 kronor. Alltså hur bra. Från Stronger liksom. Det sista jag hittade på den rundan. Alltså det var så sjukt. För att jag tror verkligen alltså, att det här är en Guess, vintage Guess väska. Alltså. Och det är. Alltså den här. Alltså det är helt otroligt. Alltså den är så fin. Med den här babyros. Alltså ser ni på det här? Jag är ganska säker på att det är en Guess. Det ser ut att vara ett G. Jag vet inte, jag har lite svårt att. Jag blandar ibland Guess och Coach. Men jag tror att det här är en Guess. Hur man uttalar det. Alltså, how cute. Alltså, så Y2K. Tänk mig så här ett par bootcut jeans. En sån här, ja men jag har ju en så här spetslinne i den här rosa färgen. Alltså, wow.
Nej men alltså jag är så nöjd med den här. Det här var nog det bästa kapet den dagen. Med den här Nike-klänningen. Alltså det är helt otroligt att jag hittade det här. Ja, och den här fick jag för 50 kronor. Alltså om det här är liksom en vintage guess så går det på typ så här en tusenlapp minst. Alltså det går från 1000 spänn. Alltså att hitta och köpa vintage på typ nätet. Och att jag fick den här för 49 kronor. Nej, helt otroligt. Helt otroligt. Och det här är varför man ska handla second hand. Alltså man kan hitta så sjuka grejer. Sen ska vi se, här har jag en påse med grejer. Det var, jag minns inte när detta var. För att det var ett litet tag sen. Så jag tänkte visa vad jag hittade den gången. Då har vi den här klänningen. Den hade jag faktiskt på mig när jag och Carl var på Ystad Saltsjöbad. Jag la upp på Instagram när jag hade den klänningen bland annat. Och så finns det en video. Och alltså den här är så fin. Också så lite old school klänning. Den är så här lång, svart. Med de här superfina paletterna liksom. Wow. Alltså den här är så fin. Och där hade jag med en svartstickad tröja som jag också hittade second hand. Nu är jag för mig att den här hittade jag på Selby. En sån där spetssvart topp. Här har vi från Pingstkyrkan 39 kronor. En svart långärmad. Så cute med lite detaljer. Just det, den här. Den hittade jag för, vad står det? 80 kronor. En Nike tränings t-shirt. Alltså hur bra? 80 spänn. Sen har vi den här. Ljusrosa. Också lite så tidigt 2000. Med den här brodyren. Så fin. Love it. Den kostade 29 kronor. Just det, det var de här. Vart köpte jag dem? Jag köpte de här lite så här cowboy bootsen. Jag minns inte om det var på Selby eller om det var, det måste nog varit i en butik. Ja, men jag fick dem för typ 30 spänn. Lite stora, men 49 kronor. They're cute. Har vi den här som jag fick för 29 kronor. Lite så army green. Cute. Love it. Tänk mig ett par cargo-byxor typ. Alltså den här. Jag brukar inte köpa underkläder. Generellt. Men alltså den här var så söt. Och det är den här. Alltså ser ni hur den är så här babyrosa bion. Alltså how cute. Fick jag för 30 kronor. Och den var också väldigt fräsch. Sen. Just det. Den här. Den här tyckte jag var skitkul. Det är en t-shirt. Där det står Ladies Night. Alltså tänk den här med typ ett par skinnbyxor och typ något skärp som är lite guldigt liksom. Det här till. Alltså. Åh, nice. Jag tycker det kommer bli skitsnyggt. Just det, och sen så den här. Den här, nu är den ju uppknäppt. Men det är en, alltså en skjortklänning som är alltså verkligen superfin. Och här är puffärmar. Och den fick jag för 49 kronor. Sen ska jag visa. Det sista är på en second hand som jag var på i Tingsryd. Den ligger vid Börjes. Den hästsportbutiken. Och där hittade jag lite grejer. Så detta kommer då vara den sista påsen. Och det är först då en oversized grå kavaj. Alltså hur snygg. Det står inga priser på de här utan det hade de alltså så här uppsatt i butiken. Så jag minns inte vad allting kostade. Men det var skitbilligt. Jag har ingen grå utan jag har en svart, en brun, rosa. Men inte grå. Så det var jättebra. Sen så hittade jag, jo just det, jag minns att jag hittade lite olika sådana här cardigans. Bara basic cardigans att ha till någon topp liksom. Så här är en brun, en svart cardigan. Det här, titta. Tänk till en klänning i sommar. Lila med knappar. Så här har vi en marinblå cardigan. Och den har liksom så här rosetter på. Som rosetter. Alltså så himla fin. Love it. Love it, love it. Och
just det, den här var så fin. Det är typ en, jag tror att det kommer vara som en klänning på mig. Jag tror att det, jag vet inte om det är en så här tunika eller någonting, men den är från Kappahl. Kappahl originellt, eller vad man säger. Och det är, alltså ser ni på den här? Så fin. Alltså, jag älskar den här. Jag är så taggad på att använda den här. Alltså, stunning, stunning. Den här långärmade tröjan. Och det är den. Kolla, också lite så grungy Y2K. Love it. Det var allt jag har fyndat second hand. Alltså man kan hitta så sjukt bra grejer för ett sånt litet pris. Och jag tycker att det är så kul att gå runt och liksom så här bara bli helt i extas. Bara shit, alltså hur kunde jag ha hittat det här? Här liksom. Och sen så är det så här, alltså vissa gånger hittar man ingenting. Eller bara typ en sak. Andra gånger hittar man hur mycket som helst. Just det, jag skulle visa tavlan. Är först den här. Och sen den här. Och sen så har jag flertalet andra också. Så att det ska bli en tavelvägg. Med så här färg och så. Lite vintage. Jag har ju mässing, guld, liksom detaljer på stolar och bord och sånt där. Så jag tror att det kommer bli skitnice. Och jag tänkte att jag ska flytta den här tavlan till vid matbordet. Den som jag har här. Och jag får se lite. Kanske att vissa av de här kanske jag kan måla i. För jag har ju som sagt flertalet andra tavlor. Jag är lite sugen på att kanske måla någon ram i någon pastellfärg och sånt här. Jag tror att det kommer bli så fint. Så det är ju verkligen ett tips för mig att kolla på tavlor second hand. För att alltså 30 spänn för en tavla och den är så fin liksom. Så det är jätteroligt. Men hörni, jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Och vill ni ha fler second hand hauls i framtiden, ta jättegärna och tryck tummen upp. Och är ni sugna på att handla second hand så säljer jag faktiskt kläder både på Sellpy och på Vinted. Så jag kommer ta och lägga en länk i beskrivningen till min Sellpy shop och till min Vinted shop. Så får ni in och kika. Och jag har flera Sellpy påsar som jag ska skicka in också. Så att det kommer uppdateras på min Sellpy shop också. Så det är jätteroligt. Men i alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade. Ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!